20 år sedan kom Hanna hem till oss. Då kom hon in i ditt liv, Jonas. Och redan då hade jag en magkänsla av att detta är nog tjejen nummer 1. Kvinnan som kanske blir din så småningom för resten av livet. Och jag tror att ni känner varandra väldigt väl i det här laget. 20 år har gått, drygt kanske. Och ni vet vad det innebär att leva tillsammans, på gott och på ont. Ni har rest, ni har intressanta, spännande jobb, ni har massor av vänner. Och så har ni lille Viggo, en toppenkille, en underbar toppenkille. Att få leva i en familj som är en dubbel. Och det ska ni nu förvalta resten av livet. Och jag önskar er verkligen allt gott för framtiden. Massor med lycka och kärlek. Kom ihåg, kärlek är det som bara blir större och större ju mer man slösar med det. Och lycka och kärlek går hand i hand. Tillsammans med alla här nu så vill jag att vi höjer en skål för massor av kärlek och lycka för Hanna och Jonas. Skål! Skål!